Hej, jag heter Per. Jag tänkte berätta lite grann om personlig träning här hos oss på CrossFit Norrtälje. Vi ställer alltid frågan till nya kunder. Hur föredrar du att bli tränad? Vill du helst träna själv eller vill du träna i grupp? Och en del söker upp oss just i syftet att få en personlig tränare. Och hur går det till då? Ja, alltså vi har ju inte en färdig lösning där vi säger att alla ska träna det här. Utan det börjar ju med att du berättar för oss vad du vill ha hjälp med. Du berättar för oss vad du har för mål. Du berättar för oss vad du har för nuläge. Alltså det skulle kunna vara skador eller annat som du behöver hjälp med att komma till rätta med. Eller en sport som du vill bli bättre på. Och då får du välja hur du vill lägga upp din personliga träning med en coach. Några träffar en PT ofta och några träffar en PT lite mindre ofta. Och kombinerar det kanske med ett träningsprogram. Så du skulle kanske kunna lägga upp en variant där du träffar en PT varannan vecka. Och däremellan så skriver en coach din träning och så utvärderar man och tittar vad är nästa steg då. Det är en kanoninvestering för dig som verkligen vill nå dina mål. Du kan kombinera det med kostrådgivning till exempel. De flesta av våra PTs är också kostrådgivare. Så där får du ett helhetspaket eftersom vi vet att kost, återhämtning och livsstil spelar jättestor roll för din träning och ditt välmående. Du kan träna PT-duo som vi kallar det. Vi har väl många här som tränar tillsammans och många i form av gifta par som tränar ihop för att prioritera tid med varann och prioritera någonting vettigt för sin hälsa. Ni kan sätta ihop en grupp och träna med PT tillsammans i small group som vi kallar det för. Vilket ju är ett bra sätt att kanske få ner kostnaden per person men ändå kunna träna ofta med en PT. Återigen, det handlar lite grann om hur du är som människa. Några av oss behöver täta uppföljningar och någon som faktiskt finns där, tryggar med bra teknik, följer upp och ser till att du kommer tillbaka till gymmet vecka efter vecka och pushar, utmanar framåt. Ditt träningsprogram behöver varieras och det ska gärna göras tillsammans med en kunnig coach såklart. Så det här är en av våra Rolls-Royce-produkter om man skulle kunna kalla det. Så där har du personlig träning lite grann i ett nötskal.